Bra låt tycker jag. Ja. Vad roligt att välja den. Vi var dem. Ja, den är ju, jag tycker hela du är ju väldigt liksom unik i ditt sätt att göra den här musiken. På svenska då också på något sätt. Det är ju, man förknippar det med ett annat språk, engelskan. Har det varit självklart för dig från början att sjunga på svenska? Och med dialekt också. Jo, liksom. Med det här projektet, eller med familjen, så var det det från början faktiskt. Ja. För jag hade band innan där jag sjöng på engelska och det blev bara pastischer på mina idoler. Och här med familjen så tänkte jag, nu ska jag göra det liksom med bild, slå sönder allting jag har och gillar och sätta ihop ett eget mishmash av det. Och skånskan eller svenskan är ju, det valde jag lite för det var en utmaning också att få till det. För kan det bli bra och coolt att sjunga som jag pratar? Och sen var det lite också att ställa till det hos folk. Att fan, det var ju folk i början som sa det är skitbra om man bara hade hållit käften. Så, och det var lite det jag ville med, att det var en nagel i ögat lite på. Stämmer det att du tidigare i alla fall när du spelade att du hade skånska flaggan på väggen på scenen så att säga? Ja. Eller har du det fortfarande? Eller? Nej, det har jag inte. Du hade det tidigare? Ja. Det var så starkt, eller det var en så stor del av min identitet på något sätt. Skåne och det arvet på något sätt. Men du har inte det längre? Nej, någon speciell anledning eller? Ja. Det politiska klimatet har förändrats och jag kom till insikt att det spelar ingen roll. Det är inte så viktigt för mig längre var jag kommer ifrån. Och det är all slags patriotism. Man får någonstans göra skillnad på patriotism och kultur. Jag fortfarande älskar den skånska kulturen och det är arvet. Men själva där vi och dem, lite, jag vet inte, det ligger i generna hos oss från Snöpanebygden antar jag. Faktiskt, där man, vi klarar oss själva. Och vi, fastän det var 400-500 år sedan, det var liksom... Men när du säger det politiska klimatet, tänker du också på nutid då? Jag tänkte Sverigedemokraternas absolut, framfart och sådana saker. Såklart, det är ju att... Att allting med flaggor och symboler för jag vet inte, jag gillar inte det flaggviftandet längre och det spelar ingen roll längre. Jag ser mig själv som världsmedborgare istället för en liten provins i Sverige. Liksom det, ja. Nu Johan, det ska bli jättekul att bekanta sig lite med dig och precis som alla andra så har du fått uppdraget att ta med dig en liten packa skivor. Vilken är din första skiva som du har valt då? Här ska vi ta en som har betytt väldigt mycket för mig, som öppnar dörren till det engelska och Manchester-vågen som kom på 90-talet. Stone Roses. The Stone Roses, ja. Det känns som jag kan komma ihåg det som igår när vi lyssnade på det. En kompis som hade en bil och vi körde utanför Hässleholm Tormestorp någonstans på en gammal övningsfält. Eller, av någon anledning körde vi bara runt utanför stan och lyssnade på musik. Ja, då satt du där i bilen, Johan, med din kompis. Vem var du då? Vad var du för en person då? Och lyssnade på Stone Roses, I Wanna Be Adored. Jag var en drömmare. Jag var en stor drömmare. Det är väl fortfarande, men framförallt då. Och var... Jag vet inte. Vill du bort? Längtar du bort? Ja, såklart. Jag drog till London också, mycket tack vare att all bra musik tyckte jag då kom från England.
Så det är klart jag ville söka mig dit. Och just England är ett jävligt hårt land. Alltså. Man kom från en liten stad och allting har varit väldigt snällt och gulligt och alla har varit schyssta. Där är det verkligen vet, en stad på 9 miljoner och ett helt annat sätt och jargong. Och man ska veta sin plats och så här. Jobba på café. Jag minns jag grät flera gånger och gick och torkade borden. Och turisterna som var där, det var vid Trafalgar Square. De tyckte så synd om mig och stoppade på mig pengar. Och så. Jag var så, oh my god, don't cry. Alltså, det var jättemycket amerikanska. Det var bara hemskt. Jag var förälskad i en tjej som bodde i Hässleholm också. Då. Jag vet, fattar inte varför jag åkte. Nej, vad drog du för då? Jag vet inte. Men finns det någonting du tänkte så, ja, det där lärde jag mig där. Det där tog jag med mig hem som en livsvisdom på något sätt. Någonting du... Ja, det, att man alltid har en andra chans. En tredje, en fjärde. För det fick jag höra när jag åkte därifrån att du, detta är din chans. Sumpa på detta. Sen, man har en chans i livet. Och det tyckte jag var skitsnack. Vad har du med? Det var Stone Roses vi lyssnar på. Ja. Och sen så går vi vidare i Johans musikskola här. Vad ska vi ta då? Här är också ett starkt minne från Hässleholm och tonåren. Depeche Modes bästa skiva att göra, Violator. Det är tidernas finaste video tycker jag. Nej, det var fel. Här var den först. Ja. Men kommer du ihåg när du kände så att men nu kan jag ju faktiskt leva på det här. Nu kan jag liksom, det här är mitt yrke på något sätt. Och det har alltid varit drömmen att leva på det jag älskar. Men jag visste, jag minns det. Jag jobbade som personlig assistent vid Odenplan till en person där. Och det var grymt och kul det också. Men såklart att kunna säga upp det vanliga knäget och sen bara... Okej, nu kör vi. Vad är någonting extra, speciellt? Och få åka världen över med. Jag har aldrig rest, eller min familj, eller vi i Hässleholm då. För vi hade inte så fett eller så. Och plötsligt får man se världen också. Åka till Italien, Australien, Ryssland, Island. Du vet, Europa. Och vi har varit i Kuba och massa... Oj. Så det, och för att spela och jobba. Och det har varit en skitstor grej också. Det har varit en stor belöning. Har du någon mer musik med dig? Mm. Det är Daft Punk med the underground hit Daft Punk. Jag tar tillbaka. Det här är det. Min favoritsynt, Rolands TB303 som är helt bara överstyr och bara skriker i den här versionen. Men det använder jag skitmycket också. Och Andreas Tilliander, han äger 7 stycken, hörde jag nu. Hans pensionsförsäkring där. Oj, oj, oj. Så det är ett sånt återkommande 303. Det har lite blivit min... Fender Stratocaster på en sätt. Men den här är ju helt galen. Och när jag hörde detta, bara, vad fan är detta? Och tempot är så jävla swagigt och knäppt och svängigt samtidigt. Du, till sist, vad, nu börjar ju som jag sa en ny resa. Så mycket bättre pågår just nu och sen är det klart. Och en del säger det gäller att smida medan hjärnet är varmt och så vidare. Hur går du vidare efter Så mycket bättre? Vad händer då? Jag ska göra ny musik och bli pappa igen. Så jag har fullt upp med det. Det kommer att vara, tack. Jag har inget nu som är så här, som går hand i hand med Så mycket bättre, men... Jag känner att jag vill
jag vill ha liksom någonting eget. Någon egen substans liksom och komma ut med innan jag går på turnerandet. Och bli pappa igen måste vara ju fantastiskt. Ja, ja. På det igen. Ja. Du, det var jättekul att träffa dig. Det är samma.